Det här är en basketball. Jussi, kan du filma mig lite? Jag har börjat. Okej, jag tänkte berätta. Det här är en crossover. För att byta. Om man typ till exempel. Okej, nu är vi på väg till badet. Jag försökte vara fjösos. Men det är för att vi hade en 3,5 timmars lång träning. Ja, det var två träningar som var sammanlagda. Och det var tillsammans 3,5. Ja, 3,5 timme, det var det jag sa. Så. Det är en hund. Är den arg eller glad? Vad sa du? Nej, men de är ju... Men vi är på back till badet. Jag ska filma där också. Så, ja. Ja, visst. Nu är vi här. Och jag har badat. Filma inte på mig. Filma mig! Jag har badat också. Nej, men filma inte på mig. Nej, men hallå du. Hej, jag badat. Nej, man såg inte mig fler som man eller dig. Så vi är här i kön och det är jättefint här. Shit, vad det är konstigt. Jag har plockat det som heter typ Trosa och kön och sånt där. Trosa jag har varit. Säg till dem varför inte jag vill visa. Jag vill inte visa mig bara för att jag har inte så mycket kläder på mig. Det heter kön. Hon håller på att byta dem. Shit, varför står du där om du inte har någonting? Okej, men... Ja. Det kommer inte med sig igen. Jag ska åka lustkammaren. Det här är min kompis Josefin. En liten undlig sak. Men vi har kommit hem från badet om jag inte sagt det. Och så åt vi thai-mat. Med dagens mamma. Det är dagens Va? Ja. Mm. Ja, och så nu hade vi ett litet möte och så. Och så snart ska vi ha match. Men jag har ont i hela kroppen, så undrar hur det ska gå. Men ja. Hej hej, nu ska vi gå och äta kvällsmat. Och vi har precis duschat och vi spelade match förut. Och så. Mm. Så vi ses på kvällsmaten. Boy. En müsli med jordgubbs, yoghurt och bojen då. Jag brukar ta rätt mycket med dem. Så vi ska äta kvällsmat. Där nere i ena handen. Så. Och efter ska jag och Josefin åka till Ica och köpa popcorn. Så. Filma på sängen. Vilka här vill följa med till Ica? Jag! Ja. Då ska vi samlas för utgången. Vill du? Nu. Vi ska åka till Ica och köpa popcorn. Men jag ska visa sängen. Vill alla visa sig? Alla vi tre så ska köpa. Ja, det är mitt gamla gosedjur. Men där nere är jag. Filma på min säng. Skit i att jag har fula. Här är Josefins säng. Jättesnygg. Oh! Nej, det gör man inte. Vi ska få till Ica och popcorn. Men jag ska åka till Ica. Vi ses senare. Nu är vi på Ica. Så vi ska köpa popcorn. Kidlik. Var finns popcornen och det? Där finns vi. Jag tror de är här. Och där så
såg du hovarna? Ja, men det är ändå lite häftiga grejer. Ica liksom. Tänk dig, det här är Ica. Ica nummer 2. Och något. Popcorn. Hej, nu sitter vi här i hallen igen. För vi har varit på Ica. Såna här popcorn, de är jättegoda. Jag har mitt filmstil. Aj. Jag har nattlinje på mig, vi ska snart och lägga oss. Nu har vi börjat tända oss och nu ska snart släcka ner för vi ska upp tidigt och så. Men om ni undrar vad det är bakom mig så är det för att jag glömde ett kudden hemma. Så jag har en plastpåse med grejer i som jag ligger på. Trevligt, trevligt. Jag vet att jag, min dubbelhag kanske bor. Men så jag ligger här. Det är min kompis. Jag ska någon annan ligga. Och där nere ligger Josefin. Så. Hej. Hallå, filma på mig. Just det. I alla fall. Så de kommer snart släcka lamporna. Men jag tror jag filmar lite när de har släckt lamporna. Men sen så ses vi imorgon. För vi ska ju vara här till 6:00 på eftermiddagen imorgon. Så det blir en lång dag imorgon med. Det har varit en lång dag. Jag känner att jag har lite feber. Det är varm. Alltså, hejdå. Nu har han släckt. Godnatt. Nu har vi vaknat och ska gå upp och äta frukost. Ja. Men vi ses i frukosten. Hej, hej. Nu sitter vi och äter frukost. Det är cornflakes, te och cowboy. Och det är jättegott. Vem gör fortfarande? Jättegott. Vi ses. Hej. Nu har vi spelat match. Eller vad säger jag? Jag har haft träning. Sen spelar vi match. Så jag är lite svettig. Jag gör en video bara som vet. För jag ska göra en sån här film och sånt där. Du filmar din hand. Oj då. Så. Jag filmar dig som. Den vill ha en sån här laddare. Assam. Så, ja. Vi har haft träning. Så, ja. Hej då! Hej, hej. Men nu ska vi snart gå och äta, så vi ses där. Men nu sitter vi och äter. Jag fick en mega kyckling. Nu ligger det bra. Och oj, shit. Rock. Sallad och så. Så det är gott. Sen hade vi match och så hade vi chatt. Och vi hade ute och väntat för vi ska snart åka hem så åt vi lite yoghurt och så. Så vi ska snart åka hem. Och jag trodde typ vi skulle åka hem klockan typ 5:30, men vi ska åka 4:30. Så jag kanske filmar på hemvägen eller så. Men hejdå! Du kan klicka på den röda. Now that you can have me, you suddenly want me. Now that I'm with somebody else, you tell me you love me. I slept on your doorstep, begging.